I den här videon kommer jag käka 5 ägg varje timme i 12 timmar. Men jag kommer inte göra det själv. Jag är med mig DJ Dulle, tjena tjena. Okej, han hade käkat ägg på typ ett år. Men jag skulle käka 60 ägg. Så jag fick den här lite challengen ifrån mig själv typ. Eller kanske inte ifrån mig själv egentligen. Så jag kan inte säga tja. Jag gjorde en video för typ några månader sedan där jag käkade en hamburgare i timmen i 12 timmar. Den klarade jag faktiskt, så en liten applåd till mig själv. Tack, tack som fan, tack. Ägg har blivit lite som en grej hos mig typ. Eller det har alltid varit det i flera år. Jag har alltid älskat ägg och jag käkar ägg liksom varje dag. Jag käkar ibland 12 ägg om dagen, ganska ofta faktiskt. Men i snitt är kanske 7-8, ibland 10 liksom. Och jag tänker att vi kör en äggchallenge. Vi ska käka 5 ägg i timmen, i 12 timmar. Det blir 60 ägg var. Får vi se om vi klarar det. Ja. Pausa videon, lämna like om ni tror på oss. Och skriv gärna en kommentar, vem som failar, vem som vinner. Eller om ni tror båda vinner, vad vet jag. Det här, alltså, okej. Och jag vill bara säga att det här är liksom, borde man säga att don't try this at home. Helt ärligt. Alltså, vi vet ju inte om det här är bra för kroppen. Men Dulle sagt upp och det står på en ICA-hemsida att det är helt okej så länge du inte har diabetes. Precis. Har du diabetes? Nej. Har jag det? Nej, jag tror inte jag har det. Så det borde vara lugnt. Jag tänker att vi kollar lite näringsvärden, vad man får i sig på äggen då, helt enkelt. Jag använder de här live som appen. Jag har ett samarbete med dem, by the way. De är jävligt nice. Kan lämna länk till appen i beskrivningen om ni vill checka in det. Där kan man kolla hur mycket allting innehåller. Kalorivärde, protein, kolhydrater, fetter och proteiner. Allt möjligt liksom. Väldigt, väldigt nice. Jag tänker att vi kommer köpa mediumstorleken till ägg. Så då trycker vi här. Okej, så om vi trycker in 60 ägg. Jag vet inte om ni ser. 60 ägg i alla fall. 4521 kalorier får vi oss då. 405,9 gram protein. 13,2 gram socker. Och jävlar, 320,1 gram fett. Aha, men det är perfekt ju. Ja, det är ju gott för Kagge. Kagge gillar. Och jäklar, det är så mycket kolesterol där. Jag vill inte ens veta. Oh shit. Oh, gissa mycket kolesterol. Milligram. Jag vet inte vad som är vanligt. 11220 milligram kolesterol. Det låter inte bra om man säger så. Det låter inte bra. Det här är inte hälsosamt någonstans, det tror jag inte. Men du vet, jag såg en, jag har sett såhär powerlifters grej back in the days. Det var viktigt som käkade såhär 30 ägg om dagen. Eller bodybuilders menar jag. Och sen, jag tror Vilda Väsby, jag vet inte om det är Vilda Väsby eller om det är någon annan youtuber jag liksom förväxlar honom med. Som har klunkat typ så här en hel dunk med bara ägg på YouTube. Så. Det känns som en Vilda Väsby grej. Om du inte har gjort det, Vilda Väsby, gör det snälla. Jag vet gärna ska du göra det. Okej, men 4521 kalorier och 405 gram protein. Jag kan säga så här att det är väldigt, väldigt, väldigt mycket mer proteinintag och kaloriintag än vad en vanlig person tar in om dagen. Och det här blir verkligen en utmaning, speciellt när det är samma grej. Så jag tänker att vi drar igång klockan 10 på morgonen och så kör vi till klockan 10 ikväll. Och vi drar iväg, köper lite ägg, kollar vad som finns att göra. Kör igång, good luck, have fun. Let's go. Jag märkte jag sa fel, vi kommer köra 11 till 11. Klockan var visst 10:30 nu. Kör. Så vi tänker att vi drar den första destinationen till Donken och kollar om de har kvar sin frukost. Klockan är just nu 10:30. Tror vi att vi... Ja. Vi hoppas på det. Ja, deras frukost hänger 10:00 säger Dulle. Jag har inte jävla bra koll på Donken frukost. Jag käkade en gång i mitt liv. Och det var typ 2 år sedan. Men vi kollar det. Om vi kan få fortfarande någon äggmacka där. Och typ lägga på typ 3 ägg. Annars kollar vi Subway. Och funkar inte det heller kollar vi Max. Det är de alternativen vi har. Funkar inte någonting av det. Då får vi typ bara dra in på ICA. Köpa typ 120 ägg. Och dra hem och bara göra vår röra liksom. Ja. Ja. Så blir det då. Mot Donken, ja, det är en sån dag idag. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Kan man beställa såna här ägg, frukost? Nej, tyvärr inte. Vi börjar med lunch nu. Jaha, okej. Ni har ingenting med ägg att beställa, eller? Nej. All right. Okej. Okay. Det var det jag ville ha, liksom. Så det var ju tråkigt. Så Donken sket sig. Vi har en Subway här. Och vad jag kanske minns, så kan de ha så här äggvitor som bara ligger där. Man kan ju liksom bygga upp en liten äggmacka där kanske. Kanske. Jag är inte helt hundra. Det är värt att gå in och kolla. Vi går in och kikar på Subway. Okej. Det är ju skit. All right, så Subway de hade ingenting med ägg heller. Vad är grejen med att folk inte säljer någonting med ägg? Jag fattar inte. Alltså så här, vadå? Är folk äggallergiker eller så här, är det någon så här vegan grej eller? Och i Sverige. Ja, ah, just det. Lisa, hade du dragit till USA, då hade det varit så här ägg överallt och vet, så här. Ägg och bacon. Ah, eller hur, jag vill bara dra till något så här ägg och bacon ställe. Vi har inte sånt här va? Eller jag vet inte. Ja, i alla fall, nu ska vi in på Willys och handla 120 ägg. Det är väl gott, smarrigt. Det är 24 gånger 5.
Ja, det är 5, det är 120. Så vi ska 120, eller vi ska ha 5 sådana äggpaket. Det är inte så överdrivet så här. Jag tror det ska bli helt kaos, men vi kör bara. 4 5. Crème fraîche. Bananen, jag vet inte varför den är där. Varför är bananen där? Ja, det undrar jag också. Du ville snacka om att han ville köpa en sån här och dricka ägg. Men då känner jag, det är bara äggvitor. Det ska bli jävligt intressant att kolla vad du ska göra med det. Ska visa dig. Snyggt, DJ. Skål på den. Skål på den. Klockan är rätt mycket nu. Vi måste hem direkt och börja göra våra ägg om vi ska hinna det. Ja. Så ska vi ge upp med Max och allt det där? Eller, alltså vänta. Ja. Nej, det finns inget. Alltså, det finns ingenting. Nej. Är du helt säker? Nej, helt hundra. Det där är jättekonstigt. Eller är det bara jag tycker det är konstigt? Ja, det är lite konstigt egentligen. Ja, jag tycker det. All right, vi är hemma och gör lite frukost. Jag har inte ätit någonting på dagen. Senast jag käkade, det var väl typ klockan 1 i natt. Då käkade jag 2 sådana fetingkorvar och lite avokadomackor. Vad käkade du senast? Jag är också i natt. Avokadomackor. Nej. Jo. Cool, igen. Snyggt, snyggt. Ja, då har vi hemma lite ägg. All right, då är vi hemma. Och nu är det dags. Här har vi alla ägg. Okej, okay, så Dulle kom på en shake. Hur gammal var du? Jag gick i 2:an. Inte på gymnasiet då, vad ska jag säga. Jag gick i 2:an. Jag var typ såhär, fan vad gör man med då? Typ såhär, 8 bast, vet du fan. Hemma hos mormor kommer på den här grejen. Vad är shaken? Ägg, banan och hallon. That's it. Det är allt. Ja, det är allt. Okej, okay, så jag ska också testa på den. Jag tycker inte det låter så jävla gott om jag ska helt ärlig. Det är en känsla att jag bara, typ, bara smakar, alltså rått ägg liksom. Men jag testar den, så vi kommer köra 10 ägg i den här. Ja. Dubbla allting, så splittar vi på den så blir 5 ägg var. Vi ska äta 5 ägg i timmen då helt enkelt. Från klockan 11 på förmiddagen till 11 på kvällen helt enkelt. Jag har en känsla att den här inte kommer smaka så gott, eller? Det kommer den förmodligen inte göra med så mycket ägg, kan jag säga det. Jag brukar ha typ 1-2 ägg annars. Ja, nu kör vi 5, känner jag. Snyggt. Det är ett kack ligger 2 kack ligger där. Tio ägg flyger ner. Ska vi göra det nu? Kör vi. Gott. Alltså det ser fort. Det ser nice ut. Jag vet, det är nice. Nu kör vi. Åh, vad tjock den är. Ska den vara så tjock? Ja. Eller nu har vi efter 10 ägg sammen. Ja, jag vet. Vänta, nu, vi måste ju dela upp den nu så det blir verkligen hälften, hälften. Okej, jag tror inte ens jag tog hälften nu. Där har vi en, typ. Ja. Kanske kommer behöva ta lite resa sen. Fylla på sen till och med. Påfyllning? Fan, ingår det? Ja, ja, det är inte 10 kronor liksom. Ja, det blir påfyllning sen då. Ja, men fan vad. Okej, vänta. TV-skål då. Jag känner inte så mycket ägg. Eller hur? Nej, jag känner inget ägg alls nu. Du sa att du gjorde det nu precis. Jag kan svepa den här nu. Här nu. Den smakar fan banan. Ja, vi sveper. Jag tänker bara på alkoholen jag ska svepa. Mm. Det går inte, för tjockt. Mm. Typ halva. Tänk på att det är hallon och goda frukter bara. Kallt. Vi är med också. Vi har 100 ägg till, det är lugnt. Jag syftade på shaken. Ja, det är det. Snyggt. Jag säger bara, vill du få ner 5 ägg i kagen? Lätt så är det bara. Och det är typ slut, men vi behöver lite till. Ja, mer. Fan vad gott. Mm. Kör resten. Är du hungrig eller? Jag är riktigt hungrig. Får inte mer. Sådär. Alltså det här var bra, alltså, no joke. Det här var bra, det här var easy. Mm. Börja med 2 liksom. Ja. Fan vad enkelt att bara smälla i sig. Ja, så då. Tom. Är det tom? Det är tom. All right, snyggt. Kolen. Första timmen avklarad. Så nu är 5 ägg i kaggen. Och nu är det bara 55 ägg kvar. Snyggt. Alltså, frågan är hur tomma besöken kommer att vara sen. Fy fan alltså. Okej, okay, jag ska vara ärlig med er. Jag hade lätt kunnat sänka där igen. Ja. Här nu. Ja. Det var inget problem. Men jag tänker att vi kommer göra väldigt många olika varianter idag.
Vi ska försöka lite upp någon. Det här kanske blir vår dryck idag. Ja, det kanske det blir. Ja, det kanske blir vår såhär. Ja. Ja. Jag ska försöka hitta upp någon såhär, inte restaurang men något såhär café-grej kanske som man kan dra iväg kanske. Någon gång och göra något annat än att bara dricka ägg hemma och steka ägg. Kan vara roligare. Men annars så tycker jag vi softar en stund nu. Så väntar vi till klockan 12 typ. Lite efter 12. För vi började typ 10 över 11 nu. Men ja, kör. Yeah, 1, 2, 1, 2, what's poppin'? Det är dags, timme nummer 2. Klockan är 12:23. Och det är dags att göra lite mer ägg. Jag tar med soptunnan så vi är helt redo. Vi har en stekpanna, ja, vi ska steka äggrör nu. Så det är 10 stycken äggrör. Och du vet, den här frågan får jag nästan daily. Samuel, hur gör du din äggrör och så vidare. Så jag tänker att jag går igenom hur jag gör min äggrör nu. Och så här gör jag dock inte varje dag. Men jag tänker om du håller i den. Jag äter inte 60 varje dag. 60? Nej, det gör jag inte. Så vi gör så, ställer vi den stekpannan där. Det är min nya stekpanna, vad jag tycker om den? Fiskars, fan grejer alltså. All right, så jag tar alltid en sån här låda som jag precis hade. Jag tar alltid en sån. Och sen så, och så har jag mina ägg här. Och så länge så drar jag alltid på stekpannan först. Häller i sånt här smör för det går snabbast. Så där. Och sen börjar vi knäcka alla ägg. Och nu ska det vara 10 stycken då, så det är 5 var liksom. Inget bullshit, vi bara kör. Mättnadskänsla, hur känner vi från förra? Rund och god. Rund och god, ja, jag känner mig också lite halvgod. Där har vi 3 ägg. 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så då har vi 10 ägg här helt enkelt. Nu ska jag bara torka om mig lite lätt, så. Fram på 8. Yeah. Och då tar jag alltid en trägrej här. För jag vill inte ta aluminium eller stål, vad fan det är. För då heter går... det samma? Va? Vad heter det? En träkniv. Ja. Träkniv. För då går stekpannan sönder och så vidare. Så jag tar alltid en trä. Och så rör jag runt så här. Jag krossar alla äggulor. För det blir knasboll annars som jag trycker in dem i stekpannan. Så jag tar alltid det här. Bara blandar runt. Nu är det så jävla mycket så jag är rädd att det ska flyga över. Men lite lätt så där. Okej, då har vi 10 ägg redo här. Och sen smöret har smält. Så det är dunder. Och det man då gör nu helt enkelt. Det är bara att man häller på här. Så kommer ni se hur snabbt och enkelt det går. Ja, nu har det inte så varmt här kanske riktigt än. Och det är så mycket ägg så det blir så tjock hinna. Annars brukar det liksom bara pysa till direkt och bli världens grej. Och nu står man står bara så här och rör runt. Tills du ser att det är... Tills äggrören är klar. Den kan få nästan lite färg skulle man kunna säga. Svårare så här är det inte och jag förstår faktiskt inte. Hur vet man inte hur man gör äggrör? Tycker du att det är svårt eller? Det är ju bara ägg. Ja jag vet men vissa vet på riktigt inte hur man gör. Hur kan man inte veta hur man gör det här? Folk vet inte hur man gör äggrör faktiskt. Och hade jag tagit typ en riktig så här kniv nu. Då hade det liksom blivit märken och så i stekpannan. Så därför använder jag en trägrej. Då får man med sig massa mer stål i. Det är väl inte. Nej exakt. Så nu kommer jag bara stå där runt här i någon minut tills det är klart. Ni ser det börjar bli lite skillnad här. Men, och det är viktigt att ni rör runt för annars kommer det brännas vid så här, stekpannan och då blir det inte kul. Så rör runt hela tiden, damer och herrar. Så syns det när det är klart. All right, hej hoppa! Äggrören är klar. Och det då kommer jag nu är att jag häller över. Jag kommer börja med typ halva här. Ska försöka pricka rätt så det blir halva. Det kanske är halva va? Det är 5 ägg tror du? Ja, det kan det nog vara. Den ser, alltså det här kommer vara mycket lättare att äta än den här shaken tror jag, 100%. Uff, det tror jag inte. Okej, är det jämnt? Ja, det är typ lika mycket va? Exakt. Ja, det är det. Och det vi då gör nu, det är att vi... Nu har vi den så kallade crème fraîche här. Det här gör så att det blir så jäkla gott. Crème fraîche. Det här är dock väldigt... Det har 34% fetthalt i sig. Åh, jäklar du. Det är nästan... Det här är lite för mycket. Jag tog en som har 15% bara. Så man behöver ta överdrivet mycket av det här. Och sen blandar du bara runt. Du tar liksom en liten klick av det här. Och blandar bara runt tills du liksom träffar alla ägg. Och det här gör det så mycket enklare att käka äggen. Och det här är så, alltså det här är så jäkla gott. Jag tycker det är helt sinnes. Men vi är inte klara där än. Det vi nu ska ta är örtsalt. Det här är så gott. När folk säger bara, men Samuel du borde salta och peppra dina avokadomackor och dina ägg lite grann. Jag säger bara, ja. Testa det här, då kommer du, det här är en helt ny nivå av gott alltså. Det här är så sinnes. Men det är väl standard? Nej, det är inte så många som vet om det här. Du vet, när jag upp den här på Snap Story. Och bara, den här brukar jag använda till mig ägg. Jag tror jag fick 300-400 screenshots på den här. Folk bara, men det här ser fan dunder ut. Jag bara, ja, okej, så den här får du vara med. Tack så mycket. Så vill jag att du säger
hur det smakar. Tummen upp. Det var bra. Mm. Ja, mm. Jag säger det. Okej, det kommer säkert vara folk som kollar bilen som bara hatar ägg. De lär inte gilla det. Nej, hallå! Det här är så gott. Det är så gott. Nej, men skål. Okej, jag är klar. Jag har 10 ägg i kaggarna. Och du arbetar på dina. Mm. Okej, är så här, jag är lite mer van med att äta typ 10 ägg om dagen. Jag gör det bara idag. Jag gör det typ bara idag. Jag vet inte, du kanske inte äter så ägg så ofta. Nej. Nej, okej. Du käkar typ 3 ägg till frukost ibland. Ett om året. Nej, så. Tjena, tjena. Men det blir lite ytlig här. Vad ska man kolla på? Jag såg igår, tror jag var, på Instastory. Lite överallt. Att såg du också till Tarsans YouTube-kanal blev hackad. Mm. Alltså, på riktigt nu. Jag tycker det är så jäkla synd om han. Alltså, extremt, extremt synd om han. Jag säger bara, hade det hänt mig? Jag vet inte vad jag hade gjort. Jag kikade lite. Och det man då kan göra om man liksom på något sätt vill hjälpa honom. Det är väl typ att gå in på hans YouTube-kanal och rapportera den som identitetsstöld, antar jag. Eller? Glöm inte att köpa bitcoin. Alltså, nej, så det är någon, det sitter en liten nisse där och försöker typ skrämma folk på bitcoin. Så du vet, han skriver så här: ge mig 0,1 bitcoin så får du en bitcoin tillbaka. Det är som att jag skulle ge dig 10 000. Det är som jag säger. Nej, det är som jag säger. Swisha mig 100 kronor så får du 10 000 kronor tillbaka i Swish. Alltså, vem går på såna scams? Nej, jag vet inte. Mm. Det är bara sjukt. Någon sitter med livestream på hans YouTube-kanal och på mig nu. Jag tycker det är fett synd om han. Jag hoppas att det löser sig, Tarsan, på riktigt. Och jag vet inte vad jag gjort om det hade varit min sits. Men det är fett många som hjälper han. Det är kul, schysst att se. Men jag vet inte hur det kommer gå. Vad hade man gjort? Vad hade man på riktigt gjort? Nej, jag vet inte. Kingat. Men vi kollar på lite L'Oreal-reklam här då. Yes. Vi hörs nästa timme helt enkelt. Vi ska dega lite här nu. Och ja, men bara softa lite. Andas lite sådär. Får vi se vad som händer när det är dags igen. Mm. Är du mätt eller? Ja, det är jävlar. Nu börjar ta emot. Jag är inte mätt. Jag är på gränsen till mätt. Men låt mig få vänta en timme så kan jag nog vara lite saugen igen. Sen börjar nog bli äckligt, tror jag. Men vi har käkat 10 ägg nu. Jag tror det kommer äckligt så länge man varierar. Alltså, käkar du samma sak? Det är som att du skulle käka en burgare 10 gånger om och om, det blir äckligt till slut. Jag fick ju inspirationen från att jag käkade en burgare i timmen i 12 timmar ju. Jag har gjort en sån video. Ja, men det känns som att du, så länge man blandar med ägg, alltså gör du äggröra, gör du äggomelett, gör du äggsmoothies, jag vet inte fan vad, så det känns som att... Men du gör väl något annat nästa gång då? Ja. Pling plong. Okej, så när vi var handla äggen förut så köpte Dulle 2 trisslotter. Jag sa till han på skämt, jag bara, ska köpa triss eller? Vi skapade då 1001 trisslotter i en video, jag kan länka den i beskrivningen. Och vann i princip ingenting. Nej. Du vann den största vinsten på typ 600 spänn, tror jag. Nej, 450 var det. 450, okej. Okay. 2 trisslotter. Plötsligt händer det, det är det. Du vet, man måste speciella... Ja, du skapar med AirPods. Ja, för fan, det är det man vinner miljoner på. Är det någon sån här reklam för Apple eller? Kanske ni har sett att vinna miljoner på. Ja. Vem fan vet. 2 på 90. 2 på 60. Nej. Bullshit. Ja, då kör vi till låt. Men vad fan, jag ska på mobilen. Ja, okej, snyggt. Kom igen, du är där. 2 på 60, nu jävlar börjar vi starkt där. Nu kör vi, yeah, yeah, 2 tv-rutor. Nej, inget. Okej, så här, grattis, 60 kronor åt kaken. Tack själv. Ja, vad All right, vi ska då käka tredje gången nu. Tredje timmen alldeles strax. Men innan tänker jag att vi ska ringa vårdguiden. Ja, och kolla om det här är farligt. Yep. Det är den, alltså det här kan ju inte vara bra, känner jag. Efter jag kollade hur mycket kolesterol. Säger typ såhär, men jag och min pool ska göra en challenge idag. Eller en utmaning. Och vi ska äta 5 ägg varje timme i 12 timmar, vilket blir 60 ägg på 12 timmar. Är det farligt på något sätt? Vi kollar upp, det är ganska mycket kolesterol och väldigt mycket fett och protein. Jag tänker om... 1177 vårdguiden. For information in English, please press 5. Gäller det ett livshotande tillstånd? Avsluta samtalet och ring 112. Okej, då ringer vi 112. Hej Maria, mitt namn är Julian. Hej. Hej, du är så här, jag och min polare håller på och ska göra en challenge där vi ska äta 60 ägg på 12 timmar. Är det farligt? Oj. Det vet jag inte. Jag kan koppla det
giftinformationscentralen. De har nog bättre koll på det där. Ett ögonblick. Yes. Oh, his musik. Nästa samtal var perfekt. Giftinformation. Ja men tjenare, mitt namn är Julian. Jag tänkte bara ställa en snabb fråga. Jag och min polare håller på att spela in en challenge där vi ska äta 60 ägg på 12 timmar. Då tänkte vi kolla om det är farligt. Nej, alltså inte ur förgiftningssynpunkt. Men om det är så lämpligt av andra skäl, det kan inte jag säga. Nej. Hur vet jag det då? Ja, Livsmedelsverket har väl... Det lär vi märka annars, tänker jag. Ja. Det, men vill du veta innan så är det Livsmedelsverket som kan sånt. Ja, men då får vi kolla upp det. Ja, visst. Tack så jättemycket för hjälpen. Ja, men då så. Men, ja, det lät som att du sa att vi ska äta 60 ägg tillsammans där. Det är skitsamma, det är 30 eller 60 ägg. Ah, okej, okay, ja, det är en stor skillnad, men ja. Okej, okay. Vadå, så nu måste vi ringa Livsmedelsverket. Samma sak. Ja, nej, jag orkar inte. Vet du vad? Vi äter. Vi lever på Ica. Vi lever på Ica. Ica säger nej. Yes. Om Ica säger att det inte är farligt, då är det inte farligt. Så är det. Ja. Ja. Men nu är det dags för att äta. Ja. Och nu ska vi dra ut till bilen och kolla om det går att grilla på motorhuven. Jalla! Vi ska steka ägg på motorhuven. Där. Eller på motorn helt enkelt. Så jag har ingen aning om det kommer gå, hur det kommer gå. Vi testar. Vi har kläckt 10 ägg som vi har i en bunker här. Och så kör vi helt enkelt. Jag har sett på YouTube att det här går. Oh. Grill. Så här ska vi då steka ägget. På den här. Mission failed, helt enkelt. Jag trodde jag hade en... Jag har faktiskt aldrig kollat under huvudet riktigt, tror jag inte. Jag kanske någon gång, men jag trodde det var som en... Du vet... Metallplatta. Över motorn någonstans där. Som blir varm, som fan. Jag har sett lite videos på YouTube. Vissa bilar har ju det. Jag såg någon Lambo hade det och någon typ så här, någon annan bil. Alltså någon vanlig bil, ingen så här värstingbil. Och de stekte ägg på motorhuven. Jag bara, det där ska vi göra, tänkte jag. Men det gick inte på min bil. Jag vet inte, för att jag kan säga en dieselbil kanske där. Men vi får ta våra 10 ägg, vackra 10 ägg. Och helt ärligt, ska vi bara dricka dem? Nej, fy fan. Okej, vi går in och gör någonting kul av de här. Men jag kan säga så här, vi måste käka dem här nu. Det börjar bli dags. Jag börjar bli hungrig. Så det här, nu blir lunch de här, tjena. Vi kör igång, runda nummer 2, 3 här blir det väl. Men det är andra gången vi kör här. Så det ligger en banan, så kör vi lite bär. Snyggt. Berg, snyggt. Och vi tänker nu hälla i lite glass, bara för att det kan bli lite godare, få lite vaniljsmak och så vidare. Det ser jättegott ut. Är det gott? Mm. Ja, vad tycker ni? Skulle ni slurpa till er det där? Ja. Ja, okej, då kör vi då. Let's go. Yeah, let's go, let's go. Alltså hur många gånger har vi stått i det jävla köket och skumma grejer? Let's go. Borde ha mina måttin. Ja men det är bra, det är fair. Nu är det lite vaniljglassen också. Så jag vet inte hur den är. Okej, skål. Vad lätt det var. Det var kallare. Det är för glassen, den har stenhår. Jag känner ingen glass. Jag gjorde det. Nej. Den smakar lite annorlunda från sig. Har du gjort någonting? Det var mer rinnig. Det var mer rinnig. Det blir lättare att dricka. Okej, okay, ska vi bara shotta den? Shotta. Klunkar. Vi kommer bli hur mycket smält som vi. Ja, vi kör. Vi klunkar. 3, 2, 1, let's go. Fuck it, guys. Fuck, mitt huvud. Åh, shit, den kan sprängas. Åh, jävlar. Ah, min hals. Min hals, min hals. Aj. Ringer en kaker. Jag kan inte vara med om det. Skål! Skål Anton! Hur var det? Jag sitter i Anton med de glada frukterna. Hej Anton, hur mår du? Hejsan hejsan! Yeah! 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 Så! Skål på den! That's... Vi har käkat
30 ägg tillsammans nu. När börjar ni? 11:20 typ. Nej, 10:20. Nej, 11. Jag har bara 4 timmar. Nej, 3. Det var 3 omgången. Vi ska... 40 ägg, 30 ägg. Ja, tillsammans. Ja, vi kör 5 ägg var i timmen. Kaggen börjar bli... Ja, kaggen börjar jäsa lite nu. Tänk att vi har 15 ägg i kaggen nu. Och vi ligger efter tidsschemat. Det gör vi. Vi ligger efter tidsschemat. Vi måste... 20 minuter. Ja, typ 20 minuter. 25, ja, 30 kanske. Då måste vi smälla i oss 5 ägg till. Det här tyckte jag var ganska lätt. Ja, jag måste lägga mig i soffan och jäsa lite. Vet du vad? Vi hörs när det är dags igen. När det är dags för fjärde timme. Varför går timmarna så snabbt nu idag? Det går så jäkla snabbt. Dulle, det var typ 4 timmar sedan jag hämtade. Jag är mätt. Jag vill inte ha mig. Nej, jag går och lägger mig här då. All right, det är dags för den fjärde omgången. Fjärde timmen, och jag kan säga så här. Både jag och Dulle känner att vi börjar med skit nu. Men därför gäller det att mixa till det varje gång vi gör det här. Så nu ska jag göra frukost. Jag ska göra 5 ägg. Jag tänker att 2 av äggen, eller typ 3 av äggen, ska jag bara försöka smälla i mig direkt. Och 2 av äggen kommer jag lägga på rostmacka, sen kommer det lite juice och grejer. Så det kommer bli frukost nu liksom. Jag känner att äggen är här uppe. Men vi kör helt enkelt, inga konstigheter. Jag rostar lite mackor, steker 5 ägg. Och nu är grejen så här. Dulle känner att du kommer spy. Ja, det börjar komma upp lite halsen känner jag. Okej, okay. Jag tänker att man får göra det här en gång under spelets regler. Och det är att man får ta en 2 timmar paus, istället för 1 timme paus. Men... Du kör dubbelsats. Jag kör dubbelsatsen. Ja, nästa gång. Yes. Så han väntar en timme till nu, så han hoppar över den här timmen. Men nästa timme kommer han behöva försöka 10 ägg istället för 5. Så... Jag kör bara smoothie nu, så har jag gjort. Ja, jag gör fan en smoothie. Du gör det? Ja, jag skiter. Nej. Jo, jag håller på den här timmen. Den behövs. Ja, jag vet inte. Okej. Vi mixar lite grejer då, och så ses vi. Och hörs. Men när min frukost är klar och när din grej är klar. Man ser att du mår skit. Jag mår skit. Vi ses när allt är klart, hej hej. Kolla på de här äggen medan du dricker. Käket det här. 2 ägg har vi där som ni ser. Och vi har 3 äggmackor. Och vi har ett glas juice. Och sen kör vi lite sån här, ni kan den. Örtsalter. Örtsalt på äggen här. Och nu är det klart, hur mår du då? Jag mår skit. Du mår skit? Ja, jag har fyllt på min smoothie. Det var lite kvar så jag fyller på. Jag ska se på den här. Ja, hallå. Då blir det dags att käka med äggen. Som sagt, vi är inne på fjärde måltiden här. Se det går. Vi kör helt enkelt. 3 äggmackor. Det är fortfarande gott, konstigt nog. Ja, men jag ska smälla i med äggen då. Så kör vi en timelapse helt enkelt. Känns det? Jag klarar det. 5 och 20 ägg i kaggen. Det är bra. Ska ut sen också. Hur går det för det? Nej, det går bra. 20 ägg i kaggen. Du jobbar på din. Vad tror du? Det blir svårt? Nej. Det är bara köra. Kör. Kör bara bam. Det är bär. Det är hallon och banan för fan. Det är frukt. Det är djungel. Snyggt. Och snyggt. King CB. En tredjedel är klart. Oh. Vad tror vi om det? Jag vill ligga bra till tidsschemat i alla fall. Det gör vi. Okej. Nu ska vi rehabba rejält till den femte timmen. Jag vet inte. Jag funderar kanske på att typ dra ett gympass ikväll. Kanske behöver det. Eller så drar vi till V2-gymmet liksom. Ja, V2-gymmet. Kör till bänkpress. Kanske behövs. Ja, vi går och lägger oss nu tänker jag. Eller någonting. Det är det sjukaste typ experimentet eller vad man nu ska säga. Man har gjort kanske. Jag mår bättre på mina calorie challenge. Du har så att ja. Komma på magen. Ja. Ja, så jag mår bättre under mina calorie challenge. Det är alltså, där mår jag dåligt i slutet. Här mår jag dåligt. Under hela tiden. Ja, från start typ. Alltså jag mår typ dåligt efter första nästa. Oh, vi hörs, hej då. God morgon allihopa. Koningen råkar somna till. Medan Dulle spelar ett CS-game. Ranka som vanligt. Jaha, vilken rank är du då? Guldnovet. Snyggt. Ja. Jag råkar somna till lite. Det var inte meningen. Och... nu är det nästan 2 timmar sedan vi käkade. Det är dags för lunch. Det är dags för lunch. Ja,
Det har vi sagt varje gång. Men helt ärligt nu. Okej, det har gått typ nästan 2 timmar. Så vi kör 10 ägg var den här gången nu. Kommer vi orka där? Nej. Jo. Jo, vi kommer orka. Jag känner mig mätt. Alltså vänta, då är vi uppe på 30 ägg då. All right, vi kör. Då är vi halvvägs. Exakt. Så har vi 5 timmar till på oss. 6 timmar. Ja. Allt det här ska upp. Ner här. Jag känner inte vad jag kommer någonstans. Ser likadant ut. Tjena allihopa. 20 ägg har jag hällt i den här pepparkaksgrejen. Så nu jävlar kör vi. Det här 20 ägg ska ner. Jag har aldrig i hela mitt liv gjort så här stor äggröra. Det här kommer bli sjukt att se hur 20 ägg ser ut i en äggröra. Jag vill bara säga damer ännu en gång. Det här är inte hälsosamt. Testa inte det här. Det här är inte bra. Och jag rekommenderar ingen att göra det här. Men jag och Dulle är som 2 testkaniner skulle man kunna säga. Och vi gör det här istället för att ni ska behöva testa och se vad som händer. Så let's go! Är vi redo? 3, 2, 1. Åh jävlar, den var inte klar den där i botten. Tjena hej. Ja, och nu är det bara blanda runt som en dåre. Efter mycket krigande så har jag äntligen lyckats fått en röra. Alltså jag pump i min arm här. Alltså du vet du, jag har krigat som en dåre. Men jag tror det är klart nu. Tänk att det här är 20 ägg som vi lär. Åh jävlar, jag kommer ju spilla här nu. Okej, vi får göra så här. Sådär ja. Det här är så mycket som ska ner i kaggen och jäsa nu. Det är helt sinnes. Det är sinnes. V2s egg challenge. Let's go. Nu kör vi. Men, nej. Vi är inte klara där, Nu då, eller? Tänker jag att vi testar den här krämfärsen. Den där? Den här. Det här är en jävla cheddar. Cheese cheddar. Vi ska testa den här krämfärsen. Det blir 15% fett. Jag vet inte riktigt hur den kommer smaka. Vi testar. Kör vi en fet jävla sked av den nu. Ja, det är bara att köra. Den här typ. Får vi se hur det här går. Ja, alltså jag kan ju säga att det här är... Inte jättebra. En mänsklig själ ska inte kunna trycka i sig så här mycket ägg här nu liksom. Åh, koningen. Hur är de samtidigt? Ja. Lite fjuter i hela. Ja, men det är bra, det är bra. Du, jag känner mig nöjd. Vad känner du? Jag känner mig också jävligt nöjd. Nu ska vi bara dela upp det här. Och sen så ska vi äta. Jag tänker att vi sätter oss vid tvn där. Ja, som vanligt. Och krigar i oss det här. Så får vi se. Nej, alltså jag vet inte, alltså det här är mycket ägg. Jag vet inte riktigt, ni såg kanske, men ja, om det ser lite ut vill jag bara säga att det är inte lite. Det här är väldigt mycket ägg, alltså. Hur smakar det? Gott. Du lilla på ketchup på sin äggröra. Jag vet inte fan hur du tänkte där, men ska vi vara helt ärlig. Jävla gott. Jaha, okej. Okay. Här är min äggröra, jag har 2 ost och kaviarmackor. Och jo, man lägger ostskivan först och sen kaviar. Ni som säger tvärtom, nej ni är dumma i huvudet. Nej, vad sa du? Vem fan är kaviar på ostskivan? Och då har man kaviar och sen ost. Nej, man har inte kaviar på ost. Skojar du med mig? Alltså det är jättemånga som tycker det är konstigt, men det är inte weird. Snälla, kan någon bara hålla med mig? Och snälla, den som håller med mig, snälla säg att man lägger ostskivan först och sen kaviar som jag gjort. Det är det rätta. Det är det rätta. För då kan jag se väldigt tydligt vart det finns mycket kaviar och bita tag och så vidare. Ligger en ostskiva över kavian, då har jag ingen aning när det kommer mycket kaviar. Jag bara tar en tugga. Då surprisar det mig, vilket kan göra mig i ett chocktillstånd och bara shit. Vad mycket kaviar det kom. Och det kan vara rätt farligt. Men jag är beredd på vart kaviarmaskarna gömmer sig. Så jag menar. Nu sätter vi en timelapse här. Ska jag och Dulle käka lite ägg. Först och främst. Och sen blir det lite kaviar och ägg och juice. Och ja, ägg blir det ju hela tiden. Tjena. Dan! Vi har käkat mina mackor, äggen, du också. Snyggt i det. Vi har käkat 30 ägg var. 30 ägg var gömmer sig i kaggen nu. Vi har kommit halvvägs. Nu har gått det var en timme, så kör vi vidare. Vi kollar just nu på när, jag tror inte ni ser här. Vi kollar på när Lukas och Carl käkar 10 000 kalorier på 2 timmar. De försöker i alla fall. Jag vet inte riktigt om de lyckas med det eller någon. Vad tror du? Nej, jag tror tyvärr inte de lyckas. Det ser lite mörkt ut, men ska vara helt ärlig. Kaggen gav mig ett svar nu. Eller så här, ett meddelande. Han bara, tja, ät inte med ägg nu på ett tag.
Och jävlar, det var som en bubbla här och bara blopp och så här. Tjena tjena, nu är vi inne på den sjunde timmen. Eller är det sjunde timmen? Det är live var det va? Ja, och nu släpper vi dräkt. Det var ägg haft i så snyggt Samuel. Du har haft fyra tror jag, är rätt säkert fyra ägg. Ja, fyra ägg, det är sen. Oj tjena, är läget när? Vi ska göra en shake nu igen, men vi kommer mixa till den lite annorlunda igen. Jag funderar på, vi har hallon där och så har vi ägg. Så vi kommer köra 10 ägg. Så banan. Och split. Jag funderar, ja en banan tror jag. Eller, fast vänta lite nu. Nu, jag tänkte, jag kom på en riktigt konstig idé. Och det att vi kanske skulle lägga in avokado i shaken. Men jag tror inte det passar bra med hallon. Eller? Alltså grönt och rött går väl inte ihop? Alltså gult och grönt är ändå som same color känner jag. Eller? Ja, alltså egentligen var, för fan vad äckligt. Vi testar en avokado. För fan vad äckligt. Ska vi göra det? Ja, det gör vi. Vi gör det ändå. Det är 10 tror du. Ta en till. Ta en till i fall att. Nu kan det bli så att det ligger 11 ägg här, det vet vi inte. Eller så är det 10. Men jag tror, det är inte under 10, det borde det verkligen inte vara. Nu ska jag skala avokadon som en riktig kung. Det behöver, det är en kniv och det är en sked. Jag har dock ett riktigt bra verktyg för det här, men det orkar inte. Man behöver inte ens en sked, det är bara gräpa ur, du vet vad. Nej men det är, kolla här. Jag är konung. Jag är konung, kolla på det här. Kolla hur konung är på det här. Och sen, sådär. Shit. Så. Jag har aldrig sett någon göra. Har du inte? Nej, jag är första som. Ja, det här, förstår jag menar. Så, då har vi en. Alltså det här kan ju smaka exakt hur som helst. Alltså hur som helst. Fy fan vad det här ser äckligt ut. Avokado är mycket fett också. Så det här, det alltså är ägg är redan mycket fett. Varför har vi en avokado? Det kommer ju fan bli skitmätta. För vi är konungar, Dulle. Har du glömt bort att vi är konungar? Men vi har suttit inte där. Nu, för att det inte ska bli liksom för tjockt och sådär, då har vi valt att köra lite mjölk. Men det är lugnt, vi kommer köra laktosfri mjölk. Jag vet inte, har den här gått ut? Ja, 19. Det var förra året alltså. Ja, det är bara laktosfri mjölk, alltså det är lungan. Lite mjölk. Ska vi glass också? Nej. Som är softa. Okej. Okay. Ingen banan? Nej. Inte? Nej. Vad är det som ska smaka då? Hallon, det är... Men det är inte banansmaker, det är den som tar över det mesta. Ja, men vi skiter på den. Fan! Men det blir för mycket. Det här är för fan att göra en äcklig matkärning. Det är äcklig pickel. Och det här kan smaka exakt hur som helst. Hur som helst, säger jag bara. Så håll i hatten nu, DJ. Nu åker vi. Nu åker vi, for real. Det luktar väldigt fräscht. Men som klart, det luktar bara hallon. Det luktar inte speciellt konstigt. Nej. Jag kan ha ett smakprov här. Okej, jag ska dra en ärlig review nu. Jag häller upp hela då för den här ska ner. Det ser som blåbär. Oj, där var ju tjock lämp. Vad fan kom den ifrån? Ja, jag vet inte ens vet. Avokado, hallon, ägg och mjölk. Laktos och mjölk. Men min, du kan se väldigt mycket. Det var... Jag vet inte vad det smakade. Var det gott då? Det är mycket gott i fel ord. Det var inte jättegott, men det går ju bara att klunka i. Åh, nice. Bartender. Så äckligt var det inte. Du. Nej, va? Så vid. Vad? Nej, det var inte så vid. Jag vet inte fan vad du fick in, men min smak är skit. Nej, jag ska hoppa någon. Dumme huvudet, vet du? Det här är väl tom? Typ. Alltså kolla de här bubblorna. Alltså kolla liksom. Jag känner hur tjock den är. Jag känner hur klaggen exploderar. 35 ägg i kaggen. Jag ryser nu. Jävlar, det ryser. Jag ryser nu. Kör. Sänk den. Kör. Fortsätt. Svärt. Jag tänker att du bångar. Bara kör. Du är en konung. Kör. Go. Fan, det är så snyggt. Det är så vackert. Det är så vackert. Oj. Åh jäklar. Ja, det är snyggt. Åh, min mage. Åh jävlar. Känner du? Babo. Alltså det känns som att det flyter runt ett hav i min mage av 15 kilo vikter ligger i magen. Ja. Och jag skulle vilja väga mig nu alltså. Vi ska hämta brorsan vid bussen.
Där. Okej. Där var det nära. Där var det nära. Det är ett tecken. Vi ska hämta Theo nu. Det är bussen. Ja. Hej. Det är så många ägg vi har käkat. Var? Var så tror jag typ 30, 25. 25? Mm. Var? Det är så här, vi har käkat 35 ägg var. Alltså hur mycket protein är inte det? Och banan och hallon och mjölk och avokado och kiken och crème fraîche. Nej, det är typ den nya calorie challenge, egg challenge. Det är inte så mycket kalorier. Vi har käkat typ 2000 kalorier. Det är så mycket protein i kroppen istället på något sätt. Vi har typ 230 gram protein var i kroppen just nu. Ja, det är väl jävligt mycket. Jo tack, det är det. Jag känner typ att jag skulle behöva ställa mig bakom ett elskåp där och bara jagra fan nu. Okej. Men Dulle, eller vi alla åker hem nu antar jag. Ja, vi ska. Och så preparar vi för typ för den åttonde timmen blir det va? Ja. Alltså jag tror den åttonde. Ja, det är fan en snut. Hur mår vi Dulle? Jag mår inte bra. Inte? Ja. Jag ska vara ärlig och säga att det här är nästan värre än min calorie challenge. Nej alltså det här jag trodde inte så. Jag tänkte ägg och ja, det är så enkelt. Men alltså, när man kommer upp till den här nivån och bara äter samma grej hela tiden, ägg. Det här är en tuff challenge. Och det, till dig som älskar ägg och tänker att du kan klara det här, snälla lägg upp en video på YouTube när du försöker käka 5 ägg i timmen i 12 timmar. Jag skulle jättegärna vilja se vem som kan klara det här. För jag börjar tveka på om jag kommer klara det här. Jag vet inte om jag ger upp. Jag klarar nog 5 till. Och sen är jag rädd för att min mage ska typ explodera. Så helt ärligt. Titta. Vad gör du? Jag lägger av nu, jag orkar inte mer. Sannar du ut på riktigt? Jag bryter nästan ihop. Nej, jag orkar inte. Jag ska göra 5 ägg till, jag ska komma till 40. Jag vet inte om det blir 45 sen, det har i alla fall gått en timme nu. Lite över en timme tror jag till och med, om jag ska vara helt ärlig med er. Så, jag vet inte. Du sannar ut, men jag fattar inte, du mådde ju bra precis, eller va? Nej, mitt huvud. Varför käkar du pasta, är det gott eller? Ja, gissa, jag käkar ett ägg i 11 timmar. Ja, ibland. Tjena, vad är du? Jag har gjort god mat. Kolla i ugnen. Ja. Du har ju det kyckling som jag trodde var klar, men det var ju verkligen inte klar. Chicken teriyaki! Jag och Dulla har hängt i det här köket hela dagen. Nej, alltså vi har bara varit i det här jävla köket. Och så gick vi till bilen och trodde vi kunde. Jag gissar, Tjena. Kan du säga till folk som kollar på videon nu som säger att man inte kan steka ägg på en motorhuv att det faktiskt går? Jag har inte testat det, men det ska gå. Du måste få upp motorvärmen till 90 grader i motorn. Okay. Sen slänger på lite stekpanna. Helst en lite mindre, den här lilla. Mm. Så du har inte så stor yta där. Sen slänger på ägget, för det är motorn varm. Men grejen är, jag har ju så här en plastgrej över min motorgrej. Jag tog av den, och det var bara en massa kablar och skit där. Men det är fan en ny bil. Alltså, ja. Det är bara en robot egentligen. Aha. En bil. Min hade gått. Ja, det är Peggan går kanske. Ja, jag tänkte faktiskt på jag tänkte på Peggan också. Peggan går, tror jag. Ja, men hur långt det tar det att få upp motorn till 90 grader? Köra på 70-vägen typ fram och tillbaka där uppe räcker. Upp härifrån, 70-vägen. Ja, och det är det, jag orkar inte göra det. Alltså jag säger bara så här. Om ska stå på tomgång så då tar det typ 20 min alltså. Ja, det var, jag stod och varvade bilen i typ så här 10 sekunder och bara, yeah, nu kör vi. Och då har 20 minuter gått och sen ska du tillbaka och vila i 20 minuter, sen ska du käka igen. Nej, för fan. Ja, nej, men jag ville bara göra det en gång. Okej, men nog pratat med det. Jag gör i alla fall 5 ägg nu, kolla hur Kaggy mår utav det. 40 ägg kommer jag landa på nu. Så vi syns när det är klart. Tja. 5 ägg is ready to be stekta. Så 5 ägg glider in här. Och jag ska vara ärlig med er. Jag mår verkligen jättedåligt nu. Jag mår skitdåligt. Jag känner att kolesterolvärdet är högre än vad det egentligen får vara i min kropp just nu. Och jag har en känsla av att det är inte så bra. Det vi läste är att det är ju farligt att äta för mycket ägg om man har diabetes. Det vill jag verkligen uppmärksamma. Om du... Ingen ska äta det. Nej, ät inte så ändå. Gör inte det, helt ärligt. Alltså, jag skulle säga max 10 ägg om dagen. Nej, max 1. Nej. Ägg är inte gott. Nej, alltså, jag brukar köra typ 5 ägg till frukost, 5 ägg liksom innan jag går och lägger mig på kvällen. Det, alltså, det är bra. Alltså, det är lagom. Kolla, det här blir av 5 ägg. Det är inget överdrivet. Kör vi. Du käkar 40 ägg på middag. Då kör vi. Lite crème fraîche. Jag tror jag struntar i örtsalterna nu. Faktiskt. Ska jag smälla i mig det här. Så nu kommer det en skön timelapse när ni får se att jag grisar i mig lite ägg. Alltså jag har hängt i köket hela dagen med Dulle. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt.
45, nej 40 ägg. Coolt. 40 ägg befinner sig i den här. Ska kolla hur mycket allt innehåller. Vi har ätit 40 ägg. Det är 3014 kalorier, 270,6 gram protein, fett och jäklar 52,7 gram och 121 gram omättat fett, 7480 milligram kolesterol. Aj hörni, testa inte det här, jag säger det igen, testa inte det här, det är ingenting jag uppmanar. Om du inte är en professionell äggätare såklart och känner att du är bättre än 40 ägg, go for it. Jag ska vila lite nu och låta det smälta ner helt i magen. Sen ska jag ner till mitt V2-gym och köra lite bänkpress och kolla hur mycket jag orkar eller om jag spyr. Så be right back. All right, det har gått typ en timme sen jag käkade min ägg. Och här har vi Dulle, sitter och spelar CS. Ja. Hur går det? Det går bra. Ni kör Mirage igen. Ja. Åh oh, herregud. Jag vet inte. Det är Daniel. Han kör med Theo och Daniel, säg hej. Hej, hej, hej. Tja, hej. Hur går det matchen? Inte så bra. Ja, jag ser det, den torskar. Dulle äter upp, jag käkade 40 ägg och jag tänkte du också upp där. Men alltså, min mage mår lite bra nu. Jag ska vara ärlig och säga att jag tog ett toa och rensa kaggen lite. Alltså, jag kexar inte eller sådär, jag bara gick på toa. Jag säger inte mer än så. Så jag tänkte faktiskt runa ner och göra 5 ägg till. Sjuk är du alltså. Ja, jag är det va. Ja. Tänkte göra 20 ägg till Theo också och gå in till hans rum med det. Nej, nej. Okej, okay. Nej, nej. Jag går ner och gör min egen ägg helt enkelt. Så för mig ner till köket, så gör vi ett ägg. Häng med. 5 ägg ska ner i den här. Och sen ner dit. 5 ägg helt redo. Då är det bara en... Ja, men det är slut. Sådär. Här tar vi. Rör runt den här lite grann. 5 ägg i en röra med crème fraîche och lite... saltörter. Nu ska jag upp och kolla på när silvergrabbarna lirar ett game. Och äta min äggröra. Här har vi en silver. Har du äggröra? Nej, jag ska inte ha, jag ska inte ha. Ah, okej. Okay. Här har vi en till. Kolingen, grattis. Ägg. Du kan ju fel glömma henne. Can you cook some egg for me, please? Can you cook some egg? All right, 45 ägg i min kagge nere. Åh, herregud. Okej, okay, jag ska inte ljuga. Helt ärligt, jag känner typ att mitt hjärta slår lite skumt. Det jag ville säga är att jag börjar må, alltså jag känner att jag mår dåligt. Det här är inte bra, det här är typ ish farligt känner jag på något sätt. Jag känner nästan mitt hjärta att det slår skumt. Jag skojar inte, jag börjar laka nu extremt mycket. Det är 45 ägg, alltså 45 ägg har jag kaggen. Det är helt sjukt. Helt sjukt, det är en ny nivå. Hur mycket protein tror jag får i mig? 420. 304 gram protein. Vi har 240 gram fett. Varav 136 av det gram är omättat. Och 64,35 gram är mättat. 8415 milligram kolesterol. Kalorier 3391. Jag mår skit, helt ärligt. Jag mår verkligen inte bra. Jag känner att det kommer inte gå att äta något mer. Det här, alltså, att äta de här äggen är extremt svårt. Jag kommer lägga mig i sängen där, vila kaggen, må skit och kolla när Dulle och Theo alla de spelar sin silvermatch. Du är faktiskt guldlån va, så MVP till dig. Men de andra är silver. Jag säger be right back, så hörs vi och syns. All right, tjena. Vi är klara, klockan är typ 11. Det är exakt 23.30. 23.30 klockan och vi har varit live, mina kära. Vi började typ 23.30, nej 11.30, ja. 11.20 någonting kanske, jag vet inte. Så det har gått 12 timmar nu och man får väl ändå ta och säga mission failed. Oh. För bådas del, du klarade 35 ägg. Och jag käkade 45 ägg. Mm. Och 15 till hade klarat det, men jag säger bara nu, jag skjutsar med Dylan här. Och vägen hit nu, alltså jag har fett ont i huvudet. Jag känner typ, alltså jag känner mig konstig i kroppen. Alltså det... Ja, mina ögon är fan... Ja, ögon, det är mycket som inte känns bra alltså. Jag vet inte, det här var en sjuk challenge. Jag vet inte om jag kommer om det här. Ni kan gärna skriva andra så här 12 timmars challenge eller så här sjuka grejer jag ska göra. Jag vet inte vad, alltså det kan vara vad som helst. Matrelaterat, det behöver inte ens vara matrelaterat. Vad som helst, det är dags för att vinna förlora. Jag vet inte vad. Vem vet. Kanske dags för en kryssning, vad som helst. Ingen aning. Tack för att ni kollade hela vägen hit. Glöm inte, vill ni kika
kika in min merch. Jag säljer mössor och kepsar. Jag bara mössar på mig just nu. Det finns länket i beskrivningen. Annars sampevto.se. I samarbete med Merch Company har gjort de här grejerna. Riktigt nice. Så kika in det om ni är sugna helt enkelt. Och annars får jag bara tacka för mig. Glöm inte att följa mig på Instagram också. Sampevto. Du heter DJ Dulle. Yeah. Är det content där? Alltid. Alltid. Nice. Premiär på kanalen. Om ni är nya också. Så jag är jätteglad. Tack och hej. Lär på sig.